Hej på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. På schemat idag står Chocolate Chip Cookie Kladdkaka. Alltså kan ni bara lyssna på det namnet och det är lika drömmigt som det låter. Det här är alltså en kladdkaka som har en kladdig konsistens men som smakar precis som chocolate chip cookies. Och innan vi börjar baka så behöver jag bara avsäga mig allt eventuellt ansvar för det beroende som ni kanske utvecklar för den här kladdkakan, för den är så himla god. Och man kanske slutar med att man har liksom en sån här kladdkaka hemma hela tiden. Men det är inte mitt fel i såna fall. Det står för er. Och det du behöver för att baka dagens kladdkaka är vetemjöl, ägg, farinsocker, strösocker, smör, mjölkchoklad, antingen som knappar eller att du har hackat upp det, vaniljsocker och sen har vi dagens viktigaste ingrediens, salt. Alltså salt förstärker inte bara chokladsmaken, den bryter också av väldigt bra när det kommer till söta bakverk. Så att det balanserar upp och inte bara blir sött utan också lite salt och då har vi en smaksensation. Och det jag börjar med är att smälta smöret till kladdkakasmeten. Det är bra att ha den liksom smält och klar och gärna lite avsvalnad innan vi har i den med resten av ingredienserna så att det inte blir omelett av äggen i smeten. Jag sätter den på medelvärme här bakom mig på spisplattan. Och sen har vi i resten av ingredienserna i bunken, förutom chokladen, för den har vi i sist. Vetemjöl. Strösocker. Farinsocker. Och det går bra att ha även den torra varianten, man måste inte ha liksom blöt farinsocker. Har du i muscovadosocker istället, funkar bra, men det är lite mer av en lakritston snarare än en kolaton som vi får av farinsockret. Vaniljsocker, allt blir godare med vanilj. Saltet. Och sen två ägg. Nu har mitt... Oj, tar det lugnt va? Nu är mitt smör både smält och svalnat och jag hällde i det här i bunken med resten av ingredienserna. Och rör om bara precis tills det blir en jämn smet. Knepet för att en kladdkaka ska behålla liksom sin kladdighet och inte bli torr eller så i ugnen, förutom att man inte ska grädda kladdkakan för länge, är att man inte vispar in någon luft i smeten. Därför ska man röra om med en ballongvisp och bara röra om precis tills det blir en jämn smet. Sådär någonting. Smet alltså. Det kan man inte få nog av. Nu ska jag gå in med mjölkchokladen och man ska ha totalt 200 gram. Men vill du så kan du spara 50 gram av chokladen till att dekorera kladdkakan sen precis när man tar ut den ur ugnen så att den verkligen får det här chocolate chip cookie-utseendet. Ner med den där. Och så rör vi om. Bara tills chokladbitarna liksom har fördelats igen i själva smeten. Alltså det här... Det är svårt att hålla sig från att äta smeten innan man har gräddat det. Men snälla! Så. Nu är smeten helt klar och den ska få åka ner i en springform. Jag fodrar min springform både i botten och runt om i kanterna. Och det är för att det är mycket lättare att liksom få ur den ur formen då. Jag gräddar min kladdkaka i en springform med diameter på 20 cm. Du kan ta en springform som har 23 cm i diameter istället. Då är det bara så att själva gräddningstiden blir kortare. Annars är det precis likadant. Kladdkakan gräddas på 175 grader övre undervärme i 20-30 minuter beroende på hur stor eller liten form du har. Men som alltid när det gäller kladdkakor så är den färdig när kanterna är gräddade men att den är lite wobblig i mitten när man liksom skakar på ugnsskallet. Men den perfekta konsistensen, det når den inte förrän den har fått stå i kylskåpet och gotta sig i minst 4 timmar. Nu är det några timmar senare och min kladdkaka har nått den perfekta konsistensen. Jag ska skära upp den så att ni ska få se hur magisk insidan ser ut. D-
Det här är vad jag kallar en chocolate chip cookie kladdkaka med betoning på kladdig. Alltså drömmigare kladdkaka får man leta efter. I mina chocolate chip cookie grejer älskar jag när det är mycket choklad. Men vill du ha mindre choklad eller vill du ha en annan choklad, så funkar det självklart att bara byta ut eller utesluta precis så som du vill. Receptet det hittar du som vanligt en länk till nere i beskrivningen. Glöm inte att gilla, kommentera och såklart prenumerera, så missar du inga kommande videos. Ha nu en fantastisk dag. Hejdå!